Hej på er och kul att ni tittar in fast vi närmar oss nyår och alla är säkert jätteupptagna med alla bestyr. Men vi tänkte vi skulle ta en sista film på det här året och vi hoppas att ni vill vara med oss där. Och varför inte sluta som det faktiskt har varit ganska många gånger under det här året. Så jag är här och David är någon annanstans. Så ni ska få se var han är. Ja, ni vet. Ni som har sett förut vet. Hej David. Va? Hej. Hej. Hej, hej. Sista filmen för i år. Och varför inte avsluta som vi ofta gör? Det finns alltid något, oj nu blir jag hes, inslag. Jag är där inne och du är i garaget. Vad gör du idag då? Titta. Jag gör små fina pinnar. Ja, David han ser till att vi har varmt och skönt i huset. Ja, men man tänder upp med sånt här. Mm. Ja. Men hörru du, det här året har ju varit ganska trevligt, eller hur? Som alla andra. Ja, ja. Vi är nöjda och glada. Visst, är vi det? Det kan ju faktiskt vara på samma bild också, tänker jag. Men du sa att jag skulle byta om. Ja, alltså... Eller? Nu ringer våran telefon, men jag tror jag tar det sen. Ja, men nu har vi inte bytt om. Nu är vi som vi brukar vara. Naturliga. Ja. Vi vill alltså låta er följa med på en vandring som vi gjorde till Ristafallet. En fantastisk fin tur som vi gjorde på julafton. Och det kommer att bli vår sista film i år. Ja. Men följ med oss dit ska ni få se. Så fint. Och samtidigt tack så jättemycket för att ni faktiskt har hängt med oss. Och att ni har tittat på våra filmer. Vi tycker det är jätteroligt. Och vi fortsätter nog nästa år också. Ja, vi tänker ju så. Som det ser ut. Ja. Sen vad det riktigt blir nästa år, det vet vi inte än. Vi har lite planer, men vi håller dem här hemma just nu. Mm-hmm. Ja, det får vi se. Men fortsätt och titta och vi tycker om att ni ger oss en tumme upp. Vi tycker om när ni skriver och vi tycker ju om ni prenumererar också. Det är gratis, så det kan ni göra. Det är helt gratis. Inga bindningar. Det är bara det att ni får en liten signal att nu är de på gång. Så nu tar vi och går till en fantastisk vinterlandskap. Så häng med oss dit. Vi ska promenera till Ristafallet har vi tänkt. Det är inte den lättaste vägen så jag ska koncentrera mig lite mer på vägen. Men vill att ni skulle få veta det så får ni följa med när vi kommer lite längre fram. Det är ju så här det ska se ut om det ändå ska vara vinter. Rent, vitt och fint. Om ni undrar så är det vi som går i slow motion och inte filmen. Det är normalt en trappa här men det är det inte nu. Det här är alltså en bit utav Sankt Olofsleden som jag har nämnt flera gånger och som går emellan Sundsvall och Trondheim. Och som går förbi vårat hus också. Och den här sträckan vi går nu är inte så lång. Det är ungefär 1,5 kilometer. Och sen efter leden här så har man byggt också så att det finns övernattningsstuga vad jag har förstått. Men jag vet inte riktigt var den är. Jag tror inte vi kommer dit nu. Men
Ja, här framme är den, säger David. Jag är väl tveksam till det, men det är i alla fall en liten timrad lada. Som jag har ju lite förkärlek för faktiskt. Du kan ju sova där inne. Ja. Det får gå tak i det här. Ja, jag vet inte om det är så. Hölada står det. Jag vet inte om det hörs, men jag hör i alla fall bruset ifrån vattenfallet. Och det kommer ju bli mer när vi kommer lite närmare. Ja, nu ser jag det mellan träden här också. Vi ska kolla när vi kommer lite närmare här. Nedre Nylandsforsen står det här. Man får verkligen gå här och hålla tungan rätt i med en mun. Här finns det en källa också som är nog lite frusen idag. Och det är ända från år 1030 så var det en här som tågade härifrån från Undersåker till Värdal i Norge. Och då stannade de här och av det så har det blivit en plats och en källa. Här står det Kungens kurva. Så vill jag väl komma till den så småningom. Jag vet inte vad det står här. Ska se. Ja, det är någon av kungarna som har väl stannat här och där har den fått det namnet Kungens kurva. Och nu ska jag hinna upp Frösekungen. Han finns nog där framme någonstans. Nu ser jag han mellan träden. Frösekungen har bråttom idag. Eller om jag går långsamt, jag vet inte. Men nu stannade han och såg att jag var med. Tänk att alltid så är det så häftigt med vatten. Bruset av vatten. Det ger alltså ett lugn. Det skapar frid. Och så vet vi att vatten är ett av de viktigaste element som finns. Men vi behöver också vatten för att överleva. Nu har vi kommit till övre Nylandsforsen. Vi närmar oss. Fint. Medan vi går så ska jag berätta lite om Ristafallet. Det är alltså ett av de större vattenfallen som finns i Sverige och ligger alltså då i västra Jämtland. Och fallet ligger då längst Indalsälven och ungefär 2 mil öster om Åre. Och vi utgick då från en plats som heter Holland och gick en bit upp då mot Ristafallet, ungefär 1,5 kilometer. Det är ett fridlyst skogsbevuxen ö som delar det här fallet i 2 delar. Och det ser ut som en jättelik amfiteater. Visst är det härligt, David? Ja, visst är det. Vi njuter. Men man tror inte att det var så här långt. Nej. Man trodde att, De säger 1,5 kilometer, men alltså det känns ju långt när man går och måste tänka på varje steg nästan. Ja, men det blir fint. Sen när vi har tittat på det här sista vattenfallet så då går vi hem och slöar ett tag innan julmiddagen. Ja. Toppen blir det. Fallets bredd är ungefär 50 meter.
14 meter hög. Och när det är som mest flöde så är det omkring 100 till 400 kubikmeter i sekunden. Och det beror ju förstås på årstid. Och nu ska ni få se hur det ser ut nu. Ja. En liten kul grej som vi kan berätta, det var ju att när man spelade in Ronja Rövardotter så valde man just Ristafallet för att gestalta Glupafallet i filmen. Och det finns då ett par platser här efter strömmen där vi går, där man har satt upp skyltar, och det var där Ronja och Birk bland annat flöt nedströms och höll i en björk. Och det var det som filmades här efter älven. Ja, hörni, ord behövs inte, eller hur? Guds skapelse är helt fantastisk. Och tänk då också att vi är en del av den. Människan är också fantastisk. Vi har mycket att tänka på och mycket att ta hand om. Oss själva och den jord som han har gett oss.